Caféet är hennes tredje företag sedan hon kom hit från Libanon för snart 25 år sedan. Men vägen till eget företag har varit snårig. Den största svårigheten har varit väl att få stöd. Alltså att först att kunna förstå myndigheter. Det är ju ett av de stora problemen. Sen så har det väl varit, som jag tycker har liksom satt lite fällben för oss. Det är när man knackar dörren hos en bank eller någonting och vill ha pengar. Själv tvingades hon ta ett privatlån till höga räntor för att förverkliga drömmen om eget företag. Och hon är inte ensam om problemen. Idag besökte integrationsminister Erik Ullenhag Rosengård och lanserade regeringens lösning. Sänkta skatter i utsatta områden. Skulle Rosengård kunna vara en skattefri zon? Vi tittar just nu på det, så det kommer dröja tag. Det är ganska komplext regelverk att gå igenom för man ska ha det vi kallar nystartszoner. Men det är klart att de områden där vi har lägst sysselsättning, där vi har störst utanförskap, är de som ska bli aktuella. Men det finns också andra lösningar. I en rapport som Region Skåne beställt föreslås bland annat lån till personer som normalt inte brukar få kredit. Jag tror att det är viktigt att man tänker ut hur man ska få tillgång till krediter, finans, mikrokrediter. Jag tror att det är viktigt att man utbildar dem i företagande, gör affärsplaner, hjälper dem med marknadskopplingar, säljtänk. Och sen är det viktigt att bygga nätverk kring kvinnorna så att de får lite grann det vi infödda svenskar har, får hjälp med det. Som kvinnlig företagare och invandrarkvinna först och främst så är ju mitt största problem, det är ju kulturkrocken. Det är ju att kunna sköta hemmet, mannen, barnen och liksom allt det. För det har man ju med sig från grund och botten, att så är man uppvuxen. Det har min mamma gjort, det kommer jag göra och det kommer säkert min dotter göra. Den jämställdheten finns inte. Och jag klagar inte på det. Hur kan man lösa de problemen då, tror du? Ja, tror du jag kan be han om hjälp, min man? Nej, men jag tror att man hittar en rutin i det.